Man Oshib Jibne, kan du säga så? Närmast du kommer är fryst ärta kanske. Idag ska vi besöka ett företag som heter All Akustik som har ett kontor här i Bromma. Och de kan allt som har att göra med ljud. För när vi flyttade in i studion så var det så här, då är eko överallt. Tänkte, vad fan gör man åt det här? Men då fick vi hjälp av ett företag som heter All Akustik som har monterat upp schyssta såna här ljudabsorbenter och gjort så att det blivit en härlig ljudmiljö i studion. Så då ska vi tacka dem och vi ska laga lite schysst käk åt dem. Och det här är där jag hantverkar. De sa att de bara, kan ni laga husmanskost? Du ska få prova någonting som ni inte har provat. Så jag tänker att vi ska få bjuda dem på en klassisk libanesisk frukostrad som de förmodligen aldrig har testat. Halloj! Tjena! Välkommen, tjena, välkommen. Tjena, tårtan var jag nära på att säga. Jag vet inte varför. Jag känner en till tård och du kallar han för tårtan. Ja, då kan jag få vara tårtan. Det kan vara tårtan. Ja. Tjena. Tjena Andreas, Roy. Akustikmiljö. Trevligt. Det är vi som har levererat absorbenterna till den studio. De där 3D... Som Chantil Tård har monterat upp med bravur. Nice. Mm. Fan, vilket office. Ja. Alltså spontant, nu gick vi höger men jag såg åt vänster. Det var inget dåligt kontor ni hade. Alltså. Nej, vi har ju satsat på att få ett kontor som är lite snyggt också. Inte bara ett vanligt byggkontor. Det ser ut som ett designföretag. Ja, nästan. Och här är någon i något annat. Ja. Och är det live eller? Ja, det är live. Hallå? Nej, här sitter i Polen. Jag är från Polen. Ja, han snackar svenska. Det är bra. Ja, du är inte polack? Jo. Dzień dobry. Och vet du, jag har varit i Polen, i Sopot. Det är lite fest där på sommaren och så här. Och sen åt jag någonting, jag tänkte bara, vad är det här? Zapikanka. har ni testat zapikanka någon gång? Det är en baguette med ketchup och ost på typ. Jaha, aldrig hört talas om. Det är polsk street food. En klassiker. Jaha. Eller hur? Kul att ses. Måste provas. Vilken grej, det kändes jävligt modernt. Fan, behöver ni personal eller? Du kan bli huskock. Jag kan bli huskock. Det är ju skitbra. Why not? Ja, här har vi står ju bredvid vårt motto som Max Stick har levererat här. Ja, men precis. Även de här bokstäverna är ju ljudabsorberande material. Man tänker ju inte på ljudet förrän man blir liksom... förrän man måste ta tag i det. Exakt. Som när jag flyttade in i studion så... Jag tänkte ju inte ens tanken på att man måste ju ta hand om akustiken i lokalen. Men så stod jag skulle filma första avsnittet så var... Hallå. Liksom, det var ekotänk. Vad gör man åt det här? Det här är ju också en variant av... Golvet då? Ja. Det måste vi prata om. Ja, precis. Jäklar, ångestgolvet. Fan, det här var nice. Då har man en egen design så kan man ju också köra fram liksom en helt annan form. Liksom, men, Det här är skitsnygg. Och det är en sån ljud... Yes, absolut. Om du ställer den här. Hallå? Ja. Jävlar. Jag vet inte om det hörs i någon kameran. Ah! Nej. Spräcktes ljudet i hörlurna eller? Nej. Man kan få en döv. Tack. Ni levererar dem där också va? Andreas, är det så här kruk? Ja, precis. Ja. Blomhållarna. Funkar också, eller? Ah! Nej, det var inte lika bra. Nej, inte lika bra. Och på många sätt liksom integrera i möblemanget helt enkelt. Och man kan också integrera YouTube-kanalen i väggen. Rakt in i ringen. Har ni sett avsnittet, eller? Taco, har ni inte? Titta. Friends Arena. Mm. Är det ni som har akustierat den? Ja, vi sponsrar ju då AIK. Vem är det som sitter här inne? Chefen. Chefen? Chefen har en jävligt torr macka som ligger där. Det är en vanligt attribut. Doppar den i varmt vatten sen bara, så kör vi. Doppar den i varmt vatten så tinar den upp. Det här är ju från Råsunda, när de rev den. Det var helt crazy. Det här är historia. Du ser på nu. Ja, men det är schysst alltså. Mm. Ja. Hur som haver. Vi ska ju också... Vi ska äta någonting idag. Ja. Så jag tänker att jag ska bjuda er på en libanesisk frukost. Ja, det låter spännande. Har ni testat den någon gång? Nej. Nej. Det ska bli spännande. Vi kan ju röra oss mot köket. Kör vi. Så ser vi hur det ser ut där. Det är dags då. Fan, vilket nice kök. Ja. Känns inte som ett bra akustik.
Ja, ja, riktigt bra. Faktiskt. Ja. All right, så vi ska köra en libanesisk frukost som ni aldrig ätit. Nej. Och det är klassiker. Det mest klassiska man kan äta. Det är manouche. Heter det. Det är typ som en liten pizza. Men, så antingen kan man göra den med zaatar, som är den här kryddan. Det är timjan och rostade sesamfrön, lite syrligt. Och det ska bara toppa mig då. Sen, ful. Det är någonting som är Mellanöstern, som alla äter till frukost i Mellanöstern egentligen. Det är fava-bönor som vi kommer att köra med vitlök, citron. Och så toppar vi det med sesampasta, hackad persilja, tomat, lök, citron, vitlök. Det är en sån riktig smaksensation. Riktigt spännande. Yes. Så, jag tänker du får vara min co-driver. Yes, gärna. Kul. Så vi skickar upp tre skålar här. Och de lägger du en liten vitlöksklyfta i varje, skalad. Sen ska du mortla ner dem. Så du bara saltar dem egentligen med det här saltet. Saltar lite över vitlöksklyftan och så smashar de till en puré. Yes. Sen när det börjar bli lite puréigt så pressar du i lite citron i varje. Perfekt. Okej, och jag sätter igång med ful, som det heter. Och det är superenkelt. Bara fava-bönor. Och sen på med lite vatten. Och så ska vi bara koka upp där. Okej, till manouchen ostpizza ska vi göra. Så ska vi göra en liten blandning med ostar. Så där har vi riven mozzarella. Så kör vi ner lite fetaost. Sen ska vi ha sån här trådosting. Har du testat den någon gång? Nej, nej, jag faktiskt inte. Trådost. Trådost. Right. Den är supersalt och går knappt att äta, så man får liksom skölja ur den lite. Så nu tar vi på och river det. Ni håller på, ni liksom gör i restaurangmiljöer, kafémiljöer, så sätter ni upp sånt här också, eller hur? Ja, men precis. Vi jobbar ju med, vi har ju produkter för alla typer av miljöer. Ja. Restaurang, kafé, hotellsektorn liksom är ju verkligen viktigt för besökaren och även de som jobbar i den miljön att ha en bra, en bra ljudmiljö. Det finns två olika typer av restauranger. En restaurang liksom där man kan sitta bakåtlutad och snacka. Ja. Och en där man måste sitta såhär, vad sa du? Så det går ju alltid att lösa. Ja, och det går ju att lösa, alltså jag tänker, det går ju att lösa även i efterhand. Alltså om man kommer på att, oh, här är inte bra, så finns det lösningar för en så kallad efteråtgärd då. Ja, ja. Den här maträtten, är det sånt där de vispar ihop bara såhär, du vet, snabbmat liksom? Det här är frukost. Ja, det är frukost. Ja. Det här är frukost. Det här är riktig hästfrukost. Ja, så alltså. Ja, om man vill bli stark, om man vill bli stark som en häst, så ska man äta den här frukosten, brukar man säga. Det här är allt annat än en flingor och mjölk. Verkligen. Ja, men jag tror det här känns Alltså, du får tänka så här. Eller jag kan köra på liksom. Ja, alltså kolla. Så liksom stora vitlöksbitar som du, som du är bekväm med. Just det. Så stor så ska du lämna dem. Ja, ja. Okej. Okay. Jag kör på lite till med andra ord. Ja. Jag tycker det börjar bli rätt bra faktiskt. Man kunde ju köra vitlökspressen också. Ja, just det. Det hade ju faktiskt gått ganska bra med vitlökspressen. Ja. Det här ser ju mer lite hantverksmässigt ut. Okej, så nu har de här fått stå liksom och koka och blivit mjuka. Ja. Då brukar jag pressa dem lite så här. Så det blir lite mosigt och, ja, mosigt och gosigt så att säga. Okej. Så, så skopar vi ner det här i vitlöken och citronen. Vilken jävla frukost sitter du och tänker, va? Ja, men jag tänkte att fan böjser det där till frulle. Det är liksom... Alltså det är ju väldigt osvensk typ av rätt alltså. Ja, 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 men det bara bönor och rå vitlök och citron och... Ja, ja. Närmast du kommer det frysta ärtor kanske? Ja, precis. Ja, det närmast jag kommer. Okej, så då liksom har vi basen klar. Ja. Den här toppar vi nu då. Tomat. Det är touchen här på slutet här som är... Det här med schyssta färger nu med tomat så här. Liksom. Och det här är silverlök liksom, det är inte gul lök. Så. Så, och sen ska vi ha persilja. Närmaste svenska kommer laga en frukost i pannkakor. Ja, precis. Ja, nu det. Vad gör vi annars? Ja, steker ägg då i sig. Och det ska liksom vara generöst med alla de här toppingarna. Ja. Och sen på med olivoljan så här. Lite drizzle. Det kanske inte är så klassiskt, men jag tycker det tillför lite svartpeppar. Lite salt. Det är det här final touch nu. Sesampastan, kör lite så. Ja, schysst. Ser bra ut. Och så kan man köra avsluta lite. Så att det blir lite fresh. Yes. Manouche bjibne, kan du säga så? Nej, jag tappar mig på första ordet. Manouche bjibne.
Manouche med chimney. Ja, typ. Det blir typ som en pizza. Jag är ingen pizzabagare så jag ska försöka få den så rund och fin. Och jag är verkligen inte det så att, jag kommer inte lägga mig här alls. Så rund och fin man kan utan att... Starstruck och pizzabagare. Nu gör jag som jag tror att de gör. Man använder tyngd... Det ser bra ut. Man använder tyngdlagen. Just det. Och så tänker jag att man vill ju ha den här så tunn som möjligt. Ja, den det börjar ju se ut som en pizza nästan, va? Ja, verkligen. Jag är nästan imponerad. Det är så du känner själv. Vad fan, det vart den. Ja, den är ju verkligen löptung, känns det som en pizza. Ja, det är bara kanterna som är lite. Sen är det bara den här ostblandningen som vi gjorde med fetaost, mozzarella och... Ska vi testa till ord? Jibne mechallal. Jibne mechallam. Ja, typ, ja. Börjar hamna rätt här nu. Börjar hamna rätt, ja. De är egentligen till för att göra crepes där, men om ni gillar att göra den här typen av grej så är den optimal för det, kan jag säga. Det är som en, ni som vet vad det är, en sarge. Sådär då, och nu låter vi den här bara degen tillagas. Det finns ju olika sätt att toppa den här. Så här, det här tycker jag är liksom min topping. Gurka, tomat känns ju väldigt enkelt. Och så kör vi lite oliver, mynta, olivolja, salt, peppar. Ja. Sådär då. Bom, nu har den fått så en krispig botten. Ja, snyggt. All right, grabbar. Det här kan jag få så här på morgonen så här. Åh, gud vad gott det skulle vara. Mm. Jag älskar ost alltså. Mm. Du vet, den här är perfekt, du vet. Det är varmt, det är ostigt, den är fräsch. Ja. Även fast det liksom är en typ pizza så är det ändå, liksom det finns fräschör i den. Speciellt när man kör på det med mynta och hela grejen då. Bara lite ruft så här lägger man på. Det ser otroligt fräscht ut sådär. Ja, riktigt fint. Fina färger. På med lite oliver. Och sen alltid med grönsaker så behöver man salt. Lite svartpeppar. Vad är det salt? Det gör att allt det smakar. Och så lite olivolja. Och så viker vi ihop den här. Ja. Bra crunch. Mm-hmm. Verkligen. Lämnar vi till kocken. Så där. Vi testar. Ja. Premiär. Ja, libanesisk frukost. Mycket spännande. Det är bara att hugga in. Det är grymt alltså. Wow. Mycket godare än fil och flingar. Måste jag säga. Och bra var med mynta, citron, liksom salt. Ja, allt. Men sen är allt det som du har haft i. Ser du? Det känns fräscht även fast det är en ostpizza. Ja, det är ruggigt inte så, gott alltså. Det är inte så stabbigt. Nej. Absolut inte. Brödet var otroligt gott. Det var en ny typ av smak, va? Men helt ny upplevelse faktiskt. Helt ny? Ja. Okej, sen nu ska vi prova det här. Brödet nu, det här vet inte många. Det här är nästan alla som äter det här brödet fel på, tycker jag. Okay. När man använder det här brödet, de flesta gör ju bara... De använder det ju så här. Alltså så. Ja, men så gör man och så delar man det. Ja. Så använder man bara en liten bit. Och det här, man äter ju med bröd. Okay. Så tar man lite så här, tänker jag. Mm-hmm. Så lägger man på. Och så är det viktigt att ni får med toppingen och allting här på nu. Så har man en liten läffe så här. Så kör man. Alltså det är lite roligt att äta mat på det här sättet. Mm. Wow. Ja. Mm. Det var också otroligt gott. Helt ny smak, style, va? Verkligen. Mm. Och det är helt veganskt. Så schysst med de här bönorna också. Mm. Mm. Vad var det bönorna hette? Fava-bönor. Fava-bönor. Ja. Jag gillar silverlöken med. Eller hur? Liksom bra crunch och... Mm. Bra start på dagen. Ja, verkligen. Det här, känns som man står så länge på det här. Den här står man sig på. Ja. Tack för att ni tittade. Vi ses. Mycket bra. Det är bra. Så bra. Det var grymt. Ja. Shit, vad bra.